Jag heter Kristina Hermansson, bor i Lund och jobbar med kvalitetsledningssystem. Jag var till Afrika i somras och det bästa med den här resan var att förstå hur allt hängde ihop. För mig var det det bästa. Och att se allting på plats. Det fanns där, vilket jag trodde innan, men nu förstår jag på en helt annan nivå. Jag fick ett stort intryck av alla dedikerade människor som jobbade på plats. Och all glädje som fanns både hos de som jobbade med Betty Globe och hos de som hade nytta av Betty Globes verksamhet på olika sätt. Vad förvånar mig. Oj, det var svårt. Det förvånar mig att jag inte hade fattat helt hur det hängde ihop innan jag åkte. Det låter ju konstigt. Det var väldigt välorganiserat. Det är lätt att sitta här hemma i Sverige och tänka att ett u-land är efter oss i alla aspekter. Så var det ju inte. Utan det var många kloka tankar jag fick till mig därifrån. Från de i lokalbefolkningen som jag träffade. Jättemycket spännande. Jag önskar att alla förstod hur mycket det lilla var och en av oss kan göra här hemma betyder på plats. Det var väldigt slående. Att jag kan tycka att jag gör det jag kan. Och gör alla lite så har det jättestor effekt.